Hej, Lotta heter jag och jobbar som platschef på Böda Sand. Nu söker vi nästa års medarbetare. Här kommer några av tjänsterna vi söker. Mina arbetsuppgifter i receptionen är ju främst incheckning, utcheckning, svara på frågor, fungera som problemlösare. Det bästa med att jobba i receptionen, det ska säga att man träffar så mycket människor. Sen är det också att man får göra dem glada. Som poolvärd så har vi ju som uppgift att ta hand om området och se till så att det ser rent och snyggt ut. Vi sköter ju både kassa och tar entré, säljer glass och även städar inne på området under dagen. Står man och vaktar poolen så är det kanske 70-80 människor i bassängen som vi då ska ha uppsikt över och säkerställa att ingen skadar sig. Lärorikt, fantastiskt och roligt. Sommaren på Böda Sand är helt fantastisk. Det är jättemånga härliga människor som jobbar här och man lär känna jättemycket nya. Det är det roligaste tror jag. Ja, men det bästa med att jobba i butik är att det är mycket nya människor. Man får hjälpa många, man får hjälpa campinggästerna till att få den bästa möjliga sommar som de kan få helt enkelt. Här på Sportcamp så arbetar vi med vår 9-håls golfbana. Vi har även driving range där man slår ut bollar. Vi arbetar också med vårt utegym, vår hinderbana, gruppträningar. Vi har tennisplaner, boll och frisbeegolf. En kollega till mig behöver vara social, behöver vara effektiv, en allround-fixare. Mina arbetsuppgifter i städer på Böda är ju att städa servicehus som vi är just nu och att städa stugor och hålla rent efter människor på campingen generellt. Det är superkul för man lär verkligen känna människor från hela Sverige och man träffar människor från andra länder som man också har kul med. Så det är väldigt roligt att vara här på sommaren. Mina arbetsuppgifter är att antingen så de som kommer in och säger någonting i receptionen som behöver fixas eller lagas någonting så åker jag och fixar det. Eller om städ upptäcker någonting i servicehus eller stugan när de städar så får jag notiser om det då som måste åtgärdas. Ja, hela den biten, alltså får hålla på. Jag älskar att mecka och skruva och ha mig. Och just den biten att jag får göra det här på hela tiden, det är väl det bästa. En som ska jobba med oss här på Böda Sand måste ha bra erfarenhet, kan klara av trycket i köket och kan vara lugn och trevlig alltid och alltid ha bra stämning i köket. Bäst upp att jobba som kock på Böda Sand måste vara alla personal som man har träffat. Man har kommit så nära allihopa och alla är så trevliga och har så bra inställning när man kommer hit. Kommer aldrig glömma den här sommaren och alla man har träffat. Vill du också ha en oförglömlig sommar? Sök på bodasand.se. Vi ses i sommar! Wow.